Vad är innesäl? Det är försäljning på distans och utan fältinteraktion. Det har kallats professional sales done remotely, virtual sales och sales in the cloud. Vad är inte innesäl? Det traditionella innesäljet är inte fält och utesälj, telefonförsäljning och kundservice. Men den här typen av gränsdragningar är inte lika självklara när det kommer till det moderna innesäljet, och det pratar vi om i den här intervjun. Varför är det viktigt att modernisera innesäljfunktionen? Å ena sidan, fältsäljare som åker tjänstebil mil efter mil är snart ett minne blott i och med den ökade digitaliseringen. Många säljchefer brottas med att sänka deras säljkostnader och flytta därför resurser från utesälj till innesälj. Under de senaste 3 åren har innesälj vuxit 15 gånger snabbare än utesälj enligt Forbes. Många B2B-företag ökar deras innesäljinvesteringar enligt Harvard Business Review. AstraZeneca har ersatt praktiskt taget hela deras utesäljfunktion för varumärket Nexium med en 300 personers innesäljfunktion. Och IBM har investerat i sociala medieutbildning, verktyg och personliga digitala sidor för att hjälpa deras innesäljfunktion att generera leads och hantera kundrelationer. Som sagt, å ena sidan, många säljchefer brottas med att sänka deras säljkostnader. Å andra sidan, många telefonförsäljningsföretag brottas med den traditionella och telefonbaserade innesäljmodellen. Att skapa värde via telefon är nämligen en stor utmaning enligt Salesforce.com. 92% av kundinteraktionerna sker via telefon, men hela 85% av kunderna är missnöjda med deras telefonupplevelse. En av anledningarna är bristande sales intelligence enligt CSO Insights. 42% av säljarna känner att de inte har rätt information innan de ringer ett säljsamtal. Orsakerna bakom behovet att modernisera innesäljfunktionen är att kunderna blir mer bekväma med att köpa och samarbeta på distans. Att säljcheferna brottas med att sänka deras säljkostnader och bli mer effektiva. Och ett ökat utbud av IT-baserade säljstöd för att skapa kundintimitet utan fältinteraktion. På tal om att säljcheferna brottas med att sänka deras säljkostnader så är fördelarna med att modernisera innesäljfunktionen att sänka kostnaderna, öka effektiviteten genom att specialisera säljarna, fler kontakter med, större tillgång till och snabbare svarstid för kunderna, utvidga säljfunktionen utan att förflytta säljarna, bättre coaching och utveckling av säljarna tack vare närheten till deras chef och i förlängningen att öka intäkterna. På tal om ett ökat utbud av IT-baserade säljstöd så planerar företagen att investera störst andel av deras affärsutvecklingsbudget i just IT-stöd under 2017. Och CRM-system är inte det enda systemet för att stötta försäljningsorganisationen enligt en av våra studier. Företagen använder ett stort antal olika IT-stöd. De flesta företag använder 6 olika IT-baserade säljstöd och många företag använder fler än det enligt en annan av våra studier. Digitala verktyg för framgångsrika säljare är CRM och Marketing Automation System, verktyg för prospektering, account-based marketing och social selling, e-postverktyg, verktyg för dokumenthantering och e-signering, mötesverktyg och verktyg för live-chat och kundservice. Som Ken Krogh på InsideSales.com uttrycker saken. Vilket verktyg kan ta åt sig äran för att ha skapat innesälj? Telefonen? Nej. Det är mötesverktyg, eller förmågan att demonstrera produkter på distans, som har satt innesälj på kartan. Nu har vi pratat om varför det är viktigt att modernisera innesäljfunktionen. Vill du veta hur man bygger en modern innesäljfunktion? Kontakta då någon av våra rådgivare.